tjenare, tjenare. Så är det här, inte bara jag utan det är mina ankebarn. Säg hej. Hej. Då har vi tänkt att köra lite familjen Anka på äventyr då. Så Leo, det är du som har valt. Vad är det vi spelar idag? Superbomb. Superbomb Survival. Vad är det för någonting? Är det King's Quest? Är det Skyrim? Det är Roblox. Det är Roblox är det. King Thread. Leo, han såg Stamside spelade. Va? Och så ville han att vi skulle testa det. Så ska vi trycka på play nu då? Ja. Jag har ingen aning hur man gör det. Får vi se. Okej, där är jag. Nu kommer jag inte ihåg hur man går. Hur vrider jag på kameran? Det är höger. Pickaxe, pickaxe. Där är pickaxe. Har du börjat? Nej. Vad ska man göra då? Hur kan du ta upp, varför tar du upp saker? Nej, men du är vidbyta till... När du har dött en gång, pappa. Uh-huh. Då kan du ta denna. Var, jag vet inte var du är, vänta. Bakom dig, titta på. Där, då kan jag ta vilken. Eller när du kanske, när du har dött någon gång eller något, då ja. Kan du ta denna. Den blå. Vilken blå? Den här, ruten. Jag så man kan klicka på den sen. Ja, och jag kunde ta den nu. Okej, men det var någon bomb. Står det när jag är vid den? Ja, den här, den lägger bomber på folk, står det. Jag har F. Okej, man kan inte använda den. Den har... Oh, Jesus! Ja, det kan man. Det är bara när man är inne på... Ja, vänta. Hur stänger jag den här butiken? Hur stänger jag butiken? Jag gick fram till... Du klickar på menyn. Eller sånt. Har du börjat nu då? Nej, men vi måste också rösta. Jaha, var gör jag det? Det kommer snart. Den är där. Ankefjanten heter jag här, om det är någon som undrar. Och jag brukar inte ha för vana att lägga till folk, så att... Ja, pickaxe. Vet ni det? Det är mest om det är när man spelar in med som man lägger till. Vilken tog ni då? Jag tror den är mitten. I mitten. Nej, då tar jag också den, får vi se vad det är. Nej, det är mest när man lägger till som jag, som man, eller man spelar in med som man lägger till. Och för att det blir den som, för det blir alltid den som jag väljer. Blir det alltid den som du väljer? Ja. Wow, eller jag. Vad har vi här? Här har vi något. Här har vi ett boll. Oh! Nej, jag skulle gå och undersöka. Jaha, vad kan jag göra? Vad går det ut på? Vad ska man göra? Skjuta varandra? Nej, man regnar bomber. Oh. Så ska man överleva. Är det skuggor på marken? Nej. Du ska i alla fall försöka överleva. Okej, men hur vet jag vad det kommer? Är det bomber de där? Det är pumpar och skit. Oj, där blev den. Och det är ett hål. Jag ska gräva. Skön musik, jag hoppas att den inte är någon copyright musik här. Jag kanske ska sänka det till nästa. Jesus, vilken boom shakalaka där blev. Där var någon som, det är Leo. Varför gick du ner där, Leo? Jag grävde ett hål med min pickaxe. Varför då? Det är Oscar. Ja, vadå? Är det en bomb den där? Nästan allting är bomber. Nästan allting. Och jag vill ut härifrån. Släppa ut mig. Ja, nu gör det någonting där. Nej, det var någon frysgrej. Ja, men oh Jesus. Vadå, ska man ta skydd under marken? Nej. Här finns... Wow! Ah! Ja, men de här som hoppar ner. Tar de inte skydd här under då? Nej, mitt huvud blev fryst. Mitt huvud blev fryst. Au! Han kom ju ner bomber där ju. F! Det hjälper inte. Jag sitter fast. Ska hoppa högre. Jag kan inte hoppa, men nu laddas den. Jag sitter fast och har fullt med bomber här nere. Det är lava, det är längst ner ju. Hej pappa. Jag kommer inte ut härifrån. Jag kan hjälpa dig, kom. Är här någon utväg här? Japp. Så. Jesus. Okej, så att det går ut på att man inte ska ramla ner i lavan. Om jag har förstått rätt. Oh, jag kommer upp! Jag är kung på detta spel. Det är bara 20 bajs sekunder kvar. Pumpan sprängdes värre än... Oh. Var det han som kastade ut en bomb? Akta, det kommer is! Mm, jag såg det, jag fastnade i huvudet med is innan. Jag flyger!
Jag fastnade ju i huvudet innan. Mace. Eller i... Ja. Jag fastnade. Så, tiden är ute. Vad händer nu? Vi vinner. Vann vi? Ja. Woho! Det var ju inte... Varför fick jag så mycket mindre poäng än alla andra? Jag vet inte. Leo, han hoppar på mitt huvud. Hej, jag är fortfarande kvar! Den där vet jag inte vad det är. Have you bought any new skills? Pratar den här om. Ja, men det var här jag ville... Titta, här är ju lekplats här ju. Vad händer nu? Är det någon som har startat igen? Nej, nu blir det game over. Okej, okay. Det var någon som pratade om man kunde köpa någonting. Ja. Men pappa. Ja, men jag försöker om hitta här nu. Om du vill köpa skills. Jag tar den i kulor. Ja, om du vill köpa skills. Mm. Då går du till den här. Där är Zack. Där är Leo. Då går du till den här. Infoportalen här. Ja. Oh. Där kan du köpa. Där har vi skills. Där har vi perks också. Men du kan också klicka på shop där vid sidan och by skill. Jag hann nog inte köpa någonting. Nej, jag hann inte köpa någonting. Ja, okej okay då. Det här kommer inte gå bra. Jag ställer mig här och sen ska vi se hur bra det går när jag står här. Köttbulle. Köttbulle, köttbullar. Du ska inte stoppa köttbullar i näsan, Leo. Ah, fick en bomb i huvudet. Oh, money, money. Give me money. Va? A mysterious spacecraft. Alltså, ni får sånt konstigt. Spaceship. Är det, hur vet man vilket som är pengar och vad som är bomber? Jag ser ingenting som kan vara någonting bra. Hej. Hur kan han ha en bomb på huvudet och så jagar han mig och försöker, där står någonting bredvid mig. Där är en som jagar mig med en bomb på huvudet. Varför står folk här utanför? Är inte det fusk att vara här? Man kan ju hoppa ut här bredvid banan på denna ju. Fast man vill inte ramla ner dock. Så ja. Åh, oh, där är ett rymdskepp. Är det pengar de här då? Eller, oops. Hej bomben. Det gör inget om jag går förbi här. Nej! Oh, Jesus! Sluta nu! Vad var det där för någonting? Jag vet inte. Är det en bomb? Alltså, allting... Nej, det var en atombomb jag dog av. Atombomb. Fan, jag dog. Oh! Det, vi svär inte, Zacharias. Kolla, en bläckfisk. Ja. Zacharias svor. Jag ska försöka döda dig nästa. Nej, du. Nu ska du inte vara sån. Det är bara för jag ska ta. Du ska vara rädd om pappa Anke Fjant. Ska du vara, annars får du ingen middag idag heller. Jag ska ta svart hål. Det är någon som... den jagar mig, den där. Är det en musil? Ja. Ja. Ibland gör de det. Jag blir av med den. Men jag har inget bra ställe att stå på för att det ser väldigt farligt ut överallt. Kommer jag 3 sekunder, 2 sekunder? Åh, där bom, där bom, där bom, där bom, där bom. Anke Fjanten vinner. Igen. Stupid guy. Vänta, jag ska bara kolla. Stupid Jimmy. Jag ska kolla det här perks-grejen nu. Du sa skills, gameplay. Där kan, skills. Du kan bara se alla skills där. Det har jag sagt. Man kan bara se alla skills. Jaha, man kan inte köpa här då. Man köper dem på det där pengen-shop där. Och ja, men, jag frågade du vad man kunde köpa och du sa det var där. Oj, jag tar den där med snösaken. Jag tar någon annan nu. Är det någon av de här man kan köpa av? Hej! Hej! Du måste stoppa. Så man ska klicka på dem kanske? Nej. Eller är det för att banorna? Man kan bara göra det första gången. Det är bara för banan kanske har börjat eller någonting. Jag vet inte! Vi får se! Vi får köra en runda till. Sen får det räcka för det här. Oh, ett sjukhus! Här lägger jag mig. Ligg! Pappa,
Det låter som järn, så då pappa, borde man ju... Pappa, stå still! Nej, det är inte för att du sa i förra banan där, sa du att jag ska skita dig, sa du. Det kan man inte, okej? Kan inte. Det var det du sa att du skulle göra. Men det funkar inte. Mhm. Och hur många tror på Leo räcker upp en hand? Ja. Åh! Oh! Det regnar pianon! Ta skydd! Pappa! Ja, jag tar skydd. Ja, vi tar skydd samtidigt. Ja, men Leo! Oh my god! Det är bara... Jag kan inte suga in i den, för det är min. Men du fuskar! Jag vet. Mm, jag vet, säger han stolt. Är det en bomb? Ja, det är en bomb. Jesus, det här var mindre intressant. Alla som är död räcker upp en hand. Alla som är död räcker upp en hand, sa du det? Jag bara försöker ta skydd från Leo nu. Jesus, vad det regnar pianon. Nej, Leo, stick och brinn. Stick och brinn, Leonard. Jag kan inte använda den nu. Du, jag tror inte på dig. Man kan inte använda den hela tiden, okej? Jag tror inte på dig. Uh-oh, återvändsgränd. Alltså det är ju inte bomberna jag behöver ta skydd från. Det sluta jaga mig. Det är Leo jag får ta skydd från. Nej men så sluta Leo. Oh shit. Jag litar inte på Leo. Är någon främling som vill ha en ny pappa? Vi kan byta, ni kan ta... Jag byter ut Leo mot något annat barn. Oh, tack för pengen! Pengarna? Hur hittar ni pengar? Hur ser pengar ut i det här spelet? De är... De där! Oh, Jesus! Oh my god! Au! Jag fick någonting i huvudet. Ja, det var faktiskt... Kanske... Ett monitor som jag sa! Men det var inte... Oh, jag levde! Jag levde! Jag tryckte på hoppknappen och se på tusan om inte jag levde. Lever fortfarande. Jag vet inte hur. Nej men Leo! Oh! Oh my god. Jag klarar mig i alla fall. Ja, nej, vet ni vad? Det här får räcka för den här. Nu kan man köpa någonting. Buy skills fick jag upp här nu. Och välja en skill. Och då kan jag välja en där hade vi svart hål. Nej, jag har inga gems. Nej, det här får räcka för den här i alla fall. Tack så jättemycket för att ni tittar. Jag säger som alltid, ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Och vad säger ni, barn? Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Ja, och gilla gärna att tumma upp och dela klippet. Så får mina barn mer veckopeng. Adjö. Adjö.